Tjena, ska jag vara själv? Varför ska inte du vara med? Ja, bra. Först och främst så vill jag lära mig Erik. Hur säger man sen? Menar du det? Efter 10 år så... Ja, jag vet, jag skäms. Saade. Saade. Vad vill du? Det talas med 2 A, stavas med 2 A. Ja. Typ du känns lite på hugget när jag tar upp det här. Ja, men det är roligt att den hänger med, den frågan. Men, ja. Vi vet ju vad du är nu. Artist och programledare. Men vad drömde du om som liten? Alltså om att sjunga och dansa och du spela instrument och göra musik, skriva mina egna låtar. Allt det där som jag gör, helt enkelt. Jag drömde inte om att vara programledare, men med det sagt så tycker jag att det är väldigt roligt och jag har fått liksom mer smak för det också. Och började i och för sig som programledare när jag var 15 på Disney Channel på den tiden. Som liksom är 14 år sedan eller vad det är. Liksom. Så att, ja. Men okej, då har du alltid drömt om det. Vem var du i skolan? Satt och sjöng längst bak eller? Typ så faktiskt, som du sa. Alltså, jag var alltid fokuserad på någonting med musik. Satt gärna och sjöng. Jag var nu absolut inte den coola killen liksom, på något sätt. Men liksom, ja, det var väl inte lika coolt att hålla på med musik som att vara bra på fotboll, liksom, tror jag. Men samtidigt så var jag ju en teaterapa, typ, för att jag tyckte om varje gång vi hade en avslutning eller vad säger man, kick-off, säger man det? Vad säger man i skolan? Inspark, säger man väl. Vi sa det i Skåne i alla fall. När man kom tillbaka efter sommarlovet så hade man alltid någon show. Då var jag alltid jätteinvolverad i det, för jag tyckte det var askul. Så, ja. Barock. Ja. Det låter också rätt jobbigt i och för sig, med någon som sitter och sjunger. Ja, absolut. Vart du utslängd? Det har jag blivit många gånger. Jag var inte, alltså jag var nog ganska stökig som tonåring. Liksom. Stökig på vilken vis då? Ja, jag var verkligen en typisk tonåring som hade min egen vilja och trodde att jag alltid visste bäst. Och visade det helt enkelt. Och det går inte alltid hem när man har att göra med lärare och så vidare. Och det var, vi har pratat lite om din dröm då och sådär. Nu då, vad ser du dig själv om 5 år? Alltså så långt så tänker inte jag. Jag tror så här, när man jobbar med det som jag jobbar med så tar man verkligen lite dag för dag. Man vill hoppa, nu vill jag göra det som är kul. I början, för 10 år sedan, så var det så mycket fokus på karriär och plan. Och, då var det mindre fokus på att bara tacka ja till det man tycker är roligt. Nu är det mer så då, att det som dyker upp och det som jag tycker är kul, det gör jag. Nu skriver jag en svensk skiva, min första svenska platta. Det tycker jag är jättekul. Det är klart att det finns fler benefits med att sjunga på engelska, men... Jag har velat skriva en svensk skiva, så då skriver jag en svensk skiva. Och det är det jag menar lite. Det är det läget jag är i nu, tror jag, i mitt liv. Liksom. Jag var rak och ärlig. Jag var beredd på det. Ja. Vem är divigast i Mello? Christer Björkman. Du får svara varför. Nej, det var inte frågan. Nu håller vi oss till frågorna. Okej. Oh shit, nu får jag formulera om det här. Nej då. Vem... av programledarna i Sverige vill du avskeda? Oj, programledare i Sverige som jag vill avskeda. Wow, det är ingen fråga man kan svara på fort, tycker jag. Faktiskt. Men... jag vill avskeda... Jag avskedar dig. Nej. Ja, men du är programledare också, jag tycker det räknas. Varför då? För att du försökte nyss tvinga mig att käka en rap. Det är inte okej. Har du varit otrogen? Nej. Sista. Alltså, vänta, jag måste bara följdfråga på den. Uh-huh. Alltså, vad är otrogen? Det får man väl definiera själv, okay, vad man känner. Att, nej, men för att jag, vet du det, jag pussade Kodjo innan. Jag vet inte. Man säger... Nej, Sarah, hon blev inte sur. Nej, hon blev inte det. Nej. Ja, skönt. Och inte Marika heller. Nej. Nej, men gud vad bra. Då har du inte varit det. Vad har du betalt för att leda Mello? Alldeles för lite. För det är public service.
Det kan jag faktiskt inte säga eftersom det finns ett kontrakt att jag får inte lov att säga det. Så jag skulle kunna bli stämd the shit out of myself om jag... Nej, men det kan jag ju inte. Jag har ju svarat på din fråga alldeles för lite. Alldeles för lite. Jag kan inte säga mer. Det står på pappa att jag inte får. Eller hur? Han pekar ut det tomma inte. Sekretessbelagt. Okej då. Ska Lille få äta en bön istället då? Nej, men superbra. Känns det varmt? Det känns superbra. Sa jag dumt eller något som kan bli dåligt?